Stefan. Börja nu just då. Hey!
Bäste, komm! Danke, Bäste, du musst helfen. Warum eben? Okay. Schau! Hey! Fördern! Vermut, Willi! Willi, Kelle, rein! Thank you.
Okay.
vägen nu, boys. Ramolan nu! Jag är emot där! Yes! Kom igen, kom igen, Robert Axel! Höger backa! Gå bort! Jag är med! Stoppa! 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 Stoppa!
den 74 match minuten så får nummer 26 i Lundsberg Antonio González Valenzuela sin andra varning och blir därmed utvisad. Zacharias Laprasit och in kommer nummer 4 Carl Magnusson. Felix! Kom tillbaka!
Thank you.
höger! Kom igen! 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 Kom igen!
Ljusberg vinner matchen med 2-1 efter en fast ledning i halvtimme 1-0. Målen är för halvleken 0-2. I den 55 matchminuten är nummer 22 Jan Julén och reducerar till 1-2 på straffet. 82 matchminuten är nummer 9 Fotic. Därmed så blir vi att få tacka de bägge lagen och domarna. BK Norrtäljes nästa hemmamatch spelas lördagen den 15 augusti klockan 14.00 mot Uppsala Kull FK. Och det är samma restriktioner som gäller i samhället då antagligen. På grund av våran situation tillåter vi tyvärr inte publiken.